Så hej, välkomna till nyheter med mig Fredrik Steber, och idag så ska vi köra lite så här julgodisfika bak grej, för jag tycker det är ganska kul att baka och göra godis och mysa och sådär. Och vad passar inte bättre än att göra en YouTube-video, så vi ska baka fyra saker. Vi ska baka vita chokladbollar, vi ska baka Rocky Road, cola och knäck. Jag tänker att det är ganska gott nyheter att ha nu vid jul, och vi närmar oss jul med stormsteg, för det är ju faktiskt 1 december om bara några dagar. Och det kan man ju inte missa. Så välkomna till när vi ska baka lite. Vi börjar med lite vita chokladbollar. Och det du behöver, det är bärskål, någonting att blanda med, du vet om händerna. Du behöver cirka 1 deciliter polkagrisar. Jag hittar inga andra förutom de här. Du behöver 1 förpackning kondenserad mjölk. Jag har någon kondensed mjölk, same shit. Och sen behöver du 200 gram kokos till själva fyllningen. Och sen så behöver du cirka 50 gram kokos till panering. Kanske man inte riktigt säger, men alltså till själva, ni förstår. Och det man ska börja med är att man ska blanda kondenserad mjölk med kokosen. Så vi börjar med att öppna den. Vissa vill olika öppningar, men vår har en liten sån här draggrej, och så drar man och drar. Nu ska vi se om vi får upp den, vad jävlar. Så, och sen så är det bara att du häller i den. Och sen så ska du hälla i dina 200 gram kokosflingor eller 5,5 deciliter. Du känner dig simpler, köpa det hela färdigt, 200 gram, för du vet vad det är korrekt, du känner dig i det. Sen så tar du bara vad du har blandat med, så att du liksom kör lite runt, så att all kokos blir täckt. Därefter ska du hälla i 2 matskedar kokosmjölk, och kokosmjölk liksom, det ser ut som vanligt mjölk, men jag antar att det är gjort på kokos, så häller du bara i det så här. Och så ska den med blandas, och liksom det är för du inte ska använda vanligt mjölk, för vanligt mjölk kommer ju inte liksom ge det här lilla extra kokos wow, för du vill ju ha lite extra kokos wow, och sen så kanske just kokosmjölk har någon egen egenskap inom just bakning som inte jag riktigt vet och kan. Och nu är det bara att låta den här läggas in i kylet, hög så att den hinner stelna och blir klar och redo. Men saken, kan du sluta klara sig, jag orkar inte med dig mer. Och när den har stelnat i cirka 10 minuter till en halvtimme, jag får tänka på att det blir mer och mer fritt, och då hinner kokosen också för vi inser mjölken och allt, så kommer det bli mycket lättare att forma bollar, så att jag ska börja förbereda för det andra vi ska göra. Men så här ligger det kylskåperotin och stelna. Och nu har vi kommit till steget att vi ska göra vår Rocky Road, och då tar du bara en liten kastrull och du sätter den på plattan och sätter igång den så att den kan börja koka lite eller bli varmt. Du tar en skål för du ska göra ett vattenbad, och vattenbad kan antingen göra i mikro, men jag tycker det är mycket svårare. Eller så gör du via så här som jag gör, och då har som sagt så har du vatten i kastrull, och sen så har du en skål på, och där du lägger din choklad, och nu ska vi ha mörk choklad. Jag missade för att du sätter så minst 70% kakao, den här är 55, men jag känner whatever, det ska i alla fall vara mörk choklad om jag får upp den här. Och du ska ju ha 600 gram mörk choklad, och mycket tips där sen att du, ja men, delar chokladen lite grann innan du lägger ner den för att den ska smälta bättre. Hur mycket du vill dela, det är upp till dig. Men som sagt, 600 gram som ska i ett vattenbad så här. Och nu så kommer den här skålen bli varm. Och då så kommer chokladen att smälta. Och sen när chokladen blir varm så kommer chokladen hjälpa att smälta varandra. Och så kommer du få en rinnande smet. Och sen som sagt så är det bara att vänta. Se till att det faktiskt att den är passande på. Och sen är det bara att vänta tills det här har börjat smälta till fantastiskt fin form. Och till Rocky Roaden så ska du ha 440 gram dumles. Antingen köper du lösningsdumle eller så köper du såna här färdiga påsar. Du behöver 2 stycken. Och sen som sagt så måste vi ta av skalet så här, för att du vill ju inte ha skalet. Och sen så är det bara att du lägger ner alla ingredienser. Jag visar bara lite snabbt nu så här, men som sagt 2 sådana påsar eller 440. Du ska även ha 3 deciliter salta jordnötter. Jag har någon OLV här för att de såg bäst ut. Annars hade du typ Ica typ 1 kilo, och jag tänker inte köpa 1 kilo. För att det blir lite too much. Du ska även ha mini marshmallows, så här är inte så stora, utan du ska ha såna här små. Och mitt lilla tips är att det står 2-3. Men jag brukar alltid tänka desto mer desto bättre. Man kan ju aldrig ha för mycket av någonting, eller det kan ju. Men alltså oftast är det mer bättre. Så att du häller i allt. Alltså inte hela påsen, men du tar 3 deciliter. Den här med plus en liten extra plutt. Och sen så ska du även ha 1 deciliter pistagenötter. Och jag tror att de här skalade, de måste ju ha skalade för vi inte har skalade. Vi måste kolla och se, de här är inte skalade, så att vi måste även
skala våra pistagenötter. Det verkar bara så här, skala, skala i, få bort den där lilla pistagenötter som är ganska liten och gullig som ni kan se. Och man bara ger det. Och nu när du har skalat in en miljard pistagenötter så är det bara att hälla den här i skålen med. Och nu, som ni vet om ni hör, men den här har börjat koka. Och då kan man se att chokladen har börjat smälta. Och då kan man även, oj oj, några gånger under tiden den kokar, hålla fast i skålen och snurra runt på chokladen så att den inte bränner sig. Och då ska vi bara blanda allting det här. Och jag tänker att det bästa är bara att ta i handen, gräva lite och se till att det blir jämnt och fint blandat. Du tar din skål, du tar din blandning och så över allting så här. Vi behöver en större skål. Så tar du din skål, du tar din blandning och häller ut allting så här fint och jämnt. Så att det blir ett jämnt lager så här. Som ni kan se så börjar ju vattenbaden bli klar för chokladen börjar smälta. Men jag vet inte om ni ser det, men det är en liten klump här. Och den måste ju smälta klart först innan vi kan hälla över. Och nu är det viktigt att använda såna här värmegrejskydd. För liksom det här är väldigt varmt. Och sen så häller du över chokladen jämnt och fint över hela blandningen. Och se till att allting blir täckt av choklad. Och sen så får man ju hämta slickepott för den sista delen. Och skaka den lite så här för att bara jämna ut hela chokladlagret. Och nu bara ta in den här kylskåp och låta den svalna tills den har svalnat helt. Och när den har svalnat helt, då återkommer vi med Rocky Roden. Knäck är en ganska vanlig tradition att äta på under julen. Och sen som sagt så har jag även köpt en julmust här. Det är julens första. Men jag har glömt upp den först nu så att... riktig julmust. Nej, men som sagt, knäck är en väldigt vanlig grej att äta och förtära under julen, i alla fall i min familj. Och det är ett ganska simpelt recept. Du tar sånt här deciliter mat, oj den är lite blöd så vi måste torka den bara först. Och sen så tar du 2 deciliter ut av socker. Du tar 2 deciliter grädde och jag brukar alltid skaka med grädde först eftersom det är kanske ingenting man riktigt behöver göra. Men alltid någonting jag alltid gjort. Och så häller du i 2 deciliter grädde. Och då är det ljussyra och min är från Ica, lite så här standard. Ser ut så här, inget speciellt vidare direkt. Ibland måste man jobba för det man vill ha! Det var flaskan, det var inte jag. Och sen sätter du bara igång platta så att den kan koka. Och sen så rör du om några gånger. Oj, nu spiller jag till det. Och så rör du om några gånger så här under tiden kokar. Den ska koka i cirka 20-25 minuter. Beroende på hur bra ens ugnsbase är, men liksom. Sen så ska vi göra kulprovet. Vad kulprovet är, det kommer visa sen när vi gör det. Men det är väldigt viktigt. För man inte har en termometergrej som visar hur varm den är. Men det har jag inte, så måste vi ha kulprovet. Det viktigaste när man bara tar knäck, kola och saker som kokar som ska stelna, det är att man gör något som heter kulprovet. Och kulprovet kommer jag visa precis nu för er vad det är. Du tar ditt kalla glas vatten här. Du tar en liten sked. Du tar en del av smeten. Doppar ner den så här. Häller ut överflödigt vatten. Liksom då har kolan hunnit svalna av det kalla vattnet. Du tar ut kolan och kan du forma en liten kula av den. Så här. Det som ni ser. En liten kula. Då är knäcken helt klart och färdig och redo. Då ska vi bara in med 2 matskedar smör här i. Och 1 deciliter skålade och skalade. Alltså nötter, jag vet dock inte vad skala betyder, men de är skalade. Och när man jobbar med knäck är det viktigt att man håller hastigheten alltid snabb. Och jag brukar ta 2 teskedar så här. Så att det blir jämnt och fint. Fördela det med lilla knäckform så här. Och sedan så är det bara som sagt, jobba snabbt och effektivt. För att, så att inte smeten hinner stelna innan du hinner bli klar. Liksom det går ju att återvärma smeten. Och sen blir inte ledsen ifall någon av dem råkar välta och typ allting bara rinner ut. Alltså vad gör det om 100 år tänker jag. Alltså det viktigaste är att du får några i alla fall. Och att de välts, det kan även hända den bästa. Och då ska vi bara låta det här stelna och då tänker jag att vi tar ut det här på altanen. För det blir mycket smidigare och simplare för den blir ganska stor. Och altanen har ju ett stort bord, det kan stå och stana på. Nice! Och innan vi ska baka klart det sista som är en apelsinkola. Så ska vi göra klart våra vinterchokladbollar med kokos och polka. Så det var ju den här smeten vi hade kondenserad mjölk i bland annat. Så nu har den fått stelna väldigt, väldigt mycket och typ glömde bort den här till sen. Och vi ska egentligen mortla polkagrisarna, men jag har ingen mortlar så jag tänker att vi tar en el sån här grej. Vi märker och ser att det funkar, men man kan alltid hoppas. Och nu lär vi märka se, kommer jag överleva, kommer jag dö eller vad kommer jag dö? Hur sätter man ens igång i alla? Vänta. Det flög åt alla håll och kanter. Åh nej, åh nej.
Men mycket sönder i alla fall. Kan vi göra det igen? Det blir svagare kanske. Okej, okej. Retreat. Dålig idé. Idé nummer två kanske går lite bättre. Jag tänker vi lägger ner en plastpåse här. Får jag ta upp plastpåsen? Hallå? Och så häller vi i plastpåsen så här. Vi stänger den genom att knyta den. Så har vi vår lilla brödkavel här. Sen så... Så, då har jag äntligen fått klart min så här polkagrisgrej. Och till alla stora förvåning, det var inte stavelsen som vann. Det var inte bra kaven som vann. Utan det var järnet. Eller jag små bitar och sen bara vriv. Så att nu är vi redo att göra bollarna. Så du tar bara lite smet. Lägger den i handen. Gör en liten boll av den, liksom rulla lite, okej, rulla inte, den var lite känslig. Tryck det till en liten boll, rulla den i polkan. Och sen så bara lägger du den här på skålen och då har du gjort dina vinterbollar. För att göra klart självaste Rocky Roaden så öppnar du upp din form. Alltså jag råkade bara ta en rund form för att jag hade ingen bättre annan form. De här kan du ta bort, att du bara har gott. Och sen så skär du bara igenom och bestämmer hur stora bitar du vill ha. Och nu ska vi vidare till köket igen, för nu ska vi göra apelsinkola. Alltså jag brukar bara göra vanlig kola, nu tänkte jag att vi ska försöka smaksätta det och se hur det här går. Och här så ska vi försöka att inte bara bli av med ett finger. Så ja, då har vi kommit till sista steget i vår lilla baking-grej och då ska vi göra apelsinkola. Vi ska börja med, du börjar med att ta 100 gram smör, lägger ner den i kastrull. Oj, inte bredvid, utan du ska i kastrullen. Sätta dig på lite grader här. Ha någonting nära till hand sen så att du kan köra runt det lite medan du håller på och smälter. Det du behöver dock är 2 skalade apelsiner. Det ska egentligen vara citron, men jag tänker ha lime hemma så tar lite lime nu. Testa lite för skojs skull. 1 deciliter ljus sirap. 3 deciliter socker som ligger här borta. 1 tesked vaniljsocker. 2 deciliter grädde så att vi verkligen ska... Boom, nu kör vi. Men först måste vi vänta på att det här börjar smälta. Och ha inte bråttom, utan låt den smälta i sin egen takt. Och då ska du in med 3 deciliter socker. Du ska ha 1 deciliter ljus sirap. Och 2 deciliter grädde. Så det är bara att hälla i så här. Och nu blir det likadant som när vi gjorde knäcken. Utan det här ska ju koka upp. Och du kan ju lämna det ett litet tag lite då och då, så länge du bara rör om det lite då och då. Det ska koka cirka 20-15 minuter. Så, och som sagt, kolan är klara fyllprover, så häller vi i det vi smaksätter med. Och jag tog 2 rina apelsiner och lite lime. Och sen så häller du i din lilla flåt så här, din kolasmet. Och nu ska vi bara låta det här svalna och vi ska låta allting svalna, skära upp det och göra det lite fint och sen återkommer jag när allting där är klart, så hörs och syns vi alldeles strax. Så då har vi börjat närma oss slutet av den här lilla baksektionen. Du tar en sax och så klipper du en kola så här som du har lagt på bakgrundspapper. Du kan antagligen sätta på bakgrundspapper eller en oljad form, men jag känner att bakgrundspapper känns ju bättre. Och sen så klipper du så som du vill ha kolan. Den är lite småseg, men det är beroende på om du vill ha den. Beroende på vem du gör kolan när den kokar, så hård kommer den bli. Men jag vill ha ganska seg kola. Man vill ju ha en seg. Man vill inte ha för hård, för då är det bara för då har du blivit knäck. Och en seg kola. Och sedan så tar du ditt smörpapper. Alltså det är typ som ett bakgrundspapper, bara att det är lite tunnare och det är lite klara av värmen. Du klipper med lagom stora bitar, lägger din smörkola i. Så otroligt kul att ni ville följa med mig när jag bakade knäck, apelsinkola, vinterbollar och Rocky Road, och jag har smakat. Alltså allting är jättegott förutom vinterbollar. Alltså vi har varit mycket bättre förra året, så jag tror jag får nog göra om dem här någon annan gång. Och sen så ska det vara polkan, alltså polka. Polkan ställer bara till med problem, alltså jag orkade inte med den. Men den här i alla fall, det är så här allting ser ut. Och då vet jag att ni vill följa med. Hoppas att ni gillar videon, för att ge på tummen upp. Eller lägga en kommentar, eller vad ni vill.
Så länge ni inte trycker på tummen ner blir jag glad. Men annars får ni en jättebra dag, så hörs och syns i en annan video. Pussas och kramar!